Okej. Ja, då börjar jag. I love you, I love you, I love you, not just philosophically. Jag kan inte sjunga, det låter fruktansvärt. Watch out for the other guy. Så den skammen är också fruktansvärd att hantera som känslig tonåring som bara vill vara tuff. Alltså hade man varit Benjamin Ingrosso då, då hade man väl kunnat sitta där och mysa lite på det där. Men nej, fy fan. Sover du illa fortfarande? Nej, jag åker till dig.